Välkomna tillbaka till Avspelare för spelare. Ja, det har varit ett långt mästerskap, men nu ska vi gå i mål. Daniel Olenklint, har blivit dags för final och du står fortfarande, även om du sitter eller på sängen, men du pallar en match till. Ja, självklart. Det har varit ett ganska bra EM, lite målsnålt kan man ju gnälla på, men väldigt många bra målvakter. Mm. Till exempel igår så såg vi ju en Loris som var fantastisk i Frankrike. Ja, verkligen. Jag tänkte att vi skulle bara börja den här finaldiskussionen. Vi kommer också att komma med spelrekommendation i den här finalen, så häng kvar. Men vi tar ansats från semifinalerna. Vi börjar med Portugals match då mot Wales. Vi trodde på att det skulle bli en målsnål tillställning. Det blev ju väldigt tillknäppt. Mm, en väldigt tajt första halvlek. Sen var det ju en hörna där Ronaldo gjorde ett snyggt nickmål. Mm. Slutade 2-0. Vi fick pengarna tillbaka på vårt spel där. Ett Portugal som saknade Pepe. Mm. Han var ju tveksam inför matchen, men kunde inte spela. Och sen märktes ju att Wales saknade Aaron Ramsey väldigt mycket. De skapar ju alldeles för lite chanser, Wales, och Ramsey saknades ju fantastiskt mycket. Det kändes lite som att Wales inte hade någon plan B i andra halvlek. När de låg, när de var i underläge, när de helt plötsligt skulle försöka hitta på någonting, då kom de ingenstans. Och Portugal var ju bra också, ska sägas. Ja, de såg stabila ut, Portugal, så att det var en rättvis seger utan tvekan. Mm. Och sen den andra semifinalen då, igår, vi spelade in det här på fredagen, och igår torsdag, ja, då vann Frankrike, hemmanationen, mot Tyskland. Och det var ett imponerande Frankrike. Ja, visserligen har de lite flytt, tycker jag. Ja. Tyskland är ju bättre laget i första halvlek. Frankrike börjar bra, men sen tar Tyskland över matchen och skapar ju flera chanser där efter en kvart, 15-20 minuter. Men sen kommer den här situationen, Schweinsteiger går upp klumpigt med armen. Den touchar på armen, vissa domare ser mellan fingrarna, men han valde att blåsa igår och det blir ju avgörande. Mm. När Frankrike får 1-0 så kan man ligga på kontring i andra halvlek, får också 2-0, och som jag sa tidigare, Juris, att han höll nollan, det var ju fantastiskt med tanke på de chanserna Tyskland skapade. Men det var väl också så att Tyskland saknade Mario Gomez väldigt mycket. Ja, men det kändes som de försökte mycket med inlägg, inspel i boxen, och där skulle då djupledslöpande mittfältare komma. Och där fanns en Thomas Müller som var sval. Mm. Müller har ju haft ett svagt EM. Uh-huh. Han brukar ju leverera, men har inte gjort det i år. Uh-huh. Så att, den stora tunga Gomez saknades ju verkligen igår. Men du, när jag sa imponerande, tänkte jag framförallt på defensiven. Då kanske Tyskland gör dem lite dåligt. Man ska säga att de inte är jättebra just igår. Men man måste säga att den där fyrbackslinjen med Umtiti, Koscielny, Sanja och Evra verkligen har spelat ihop sig. Mm. De har ju haft, det var väl andra matchen de spelade. Exakt. Ihop där, i och med att Rami blev skadad i matchen, eller blev avstängd i matchen innan. Och sen petad. Så sen petad, precis. Så att det är nog inget snack om att de här fyra kommer att starta även i finalen. Nej, om vi då vänder blickarna mot den här finalen och vi tar ansats där i skador och avstängningar. Det är fortfarande tveksamt när vi sitter här på fredagen om Pepe kan spela eller inte. Jag har läst portugisiska tidningar på morgonen och det verkar vara lite positivt. Det verkar som att Pepe ska kunna spela den här matchen. Men som sagt, det går inte på något sätt att rista in det i sten. Nej, även om Fonte och Alves gjorde det bra senast så är det en ruskig skillnad på motstånd. Mm. Det väntar en Griezmann och en Payet istället. Så att, det skulle nog vara nyttigt för Portugal om Pepe kan spela. Mm. Annars då, i det portugisiska, i det franska laget, där verkar det råda ganska få frågetecken. Vi satt ju här för några dagar sedan och pratade upp semifinalerna. Då pratade vi mittfältet, Frankrike med Sissoko eller Kanté till exempel. Men det blev till slut Sissoko. Ja, han tror på Newcastle. Kanté fick sitta på bänken efter gårdagens insats, så tror vi att han får göra det även i finalen. Inga nya skador är rapporterade i Frankrike, heller inga avstängningar. Spelarna var ju nollade på gula kort inför semifinalen. Nej, det är en intressant match här. Portugal har ju en fördel att de har en dag extra vila. Mm. Jag tycker det är en liten faktor nu när det är så täta matcher. Det var en riktig urladdning för Frankrike igår. Mm. Och det var alltså igår torsdag och det är dags igen på söndag. Portugal hade ju en lugnare match. Hade ju 2-0 ganska tidigt på Wales, så kunde ju spela av den matchen där sista 25-30 minuterna. Mm. Så att lite fördel just när det gäller vilo
dagarna för Portugal. Vad ser du för nyckelspelare? Det är ju såklart lätt att säga liksom match i matchen, Griezmann mot Cristiano Ronaldo och så vidare. Andra nyckelspelare som du tänker på? Måste ju nämna de två ändå. De möttes ju även i Champions League-finalen. Alla vet att det var Ronaldo som gick segrande där. Till slut. Griezmann på hemmaplan. Det skulle vara riktigt tungt att förlora två sådana finaler i rad inom bara någon månad. Mm. Så att Griezmann, som ju redan i stort sett har avgjort skytteliga-titeln, kommer ju vara oerhört revanschsugen. De har ju lite historisk fördel här, Frankrike också. Senast de möttes i ett EM, när det var i Frankrike, det var ju 1984. Då var det semifinal, det gick till förlängning. Då var det ingen golden goal eller silver goal eller något sånt tjafs. Hur som helst, Portugal gör det första målet, men sen så kommer Frankrike tillbaka i förlängningskvarten, gör två mål, så det går inte ens till straffar. Frankrike går till final ledda av Michel Platini, som många gör kopplingar till nu och säger liksom att den nya Platini här, det är Griezmann. Inga jämförelser kanske spelmässigt, men det är han som leder dem vidare. Ja, Platini var ju mer en playmaker, även om gjorde mycket mål också. Griezmann är ju mer rakare spelare, betydligt snabbare och väldigt mycket mer goalgetter på något sätt. Men spelrekommendationen utlovade jag när vi inledde avspelare för spelare här idag. Vad känner vi? Vi känner att Frankrike är lite för stora favoriter. Mm. Det är inte lätt att slå Portugal. De har ju ännu inte förlorat en match efter 90 minuter. Vi tycker att vilolägret är en liten fördel för Portugal. Vi spelar Portugal här. Det räcker till och med att det blir kryss efter full tid, så vinner vi. Så att Portugal plus en halv, det hittar vi till runt 1,90. Och vi tar de positiva rapporterna från Portugal om Pepe till oss också lite i det här spelet. Ja, för vårt spel så hoppas vi då att Pepe kan bli kvitt den här muskelskadan. Det skulle vara en fördel för vårt spel. Summering då, det här är sista matchen, sista avspelare för spelare i det här mästerskapet. Vi kommer såklart tillbaka, det vankas ju en ny säsong snart och vi har Allsvenskan som vi självklart också ska lämna spelrekommendationer i. Du och Svanemar har ju varit vassa i spelpodden under den första halvan av säsongen. Men om vi bara stannar i EM sådär, om du tänker tillbaka, har det varit ett mästerskap som du har gillat? Ja, alltså man har ju höga förväntningar och jag gillar ju alltid att se fotboll. Men det var ju en period där, i och med att de utökade till 24 lag, så var det ju en del matcher i gruppspelet som blev ganska, om man får säga det, tråkiga. Mm. Det var ganska lågt tempo och det var också väldigt få mål. Sen har det varit ett par matcher här i slutspelet som har varit fantastiska. Till exempel Frankrike-Tyskland igår. Även Tyskland-Italien var ju det är ju en klassiker redan nu. Så att det har väl varit lite öm som vind, öm som vatten. Mm. Lite svag start, men en klart skaplig avslutning här nu i kvart och semi. Och har stora förväntningar på den här finalmatchen också. Vi gör så. Vi pastaladdar och äter grodlår, kanske någonting portugisiskt vin. Och så ser vi fram emot final på söndag. Och så jobbar avspelare för spelare. Portugal alltså! EM går mot sitt slut, bara finalen kvar. Men sörj inte, för det är fortsatt fotboll. Allsvenskan är tillbaka och en som är väldigt glad över det, det vet jag, det är Daniel Odenklint. Ja, verkligen. Ja. Snyggt schemalagt här också av Svenska fotbollsförbundet. När vi har bara finalen klar, då kickar Allsvenskan igång. Det kommer att vara intressant för många som har lite fotbollsabstinens efter EM. Nej, men exakt. Det hade varit jobbigt att gå in i en helt fotbollsfri period. Och Allsvenskan som har väckt så mycket intresse under hela våren med allt vad det är. Och Allsvenskan är ju kanske inte den bästa ligan, men stort intresse i alla fall. Mm. Och det känns som att det intresset bara växer. Spelmässigt är bra. Vi har haft väldigt bra utdelning på de speltips vi har haft under året. Vi har ju en rätt så bra inblick i flera klubbar och man får träningsrapporter och så vidare. Så att spelmässigt är det ju en väldigt kul liga. Mm. Spelmässigt, det är ju det här det handlar om. Ni kommer få spelrekommendation av Daniel också. Vi ska gå igenom ett gäng matcher, som sagt. På lördag, då drar det igång 16.00, tre stycken matcher. Vi börjar med BK Häcken mot Hammarby. Hammarby är ett svårbedömt lag, känns det som så här långt. Mycket svårbedömda, har ju verkligen blandat och gett. Ser okej ut på skadefronten i Hammarby, inga stora saker att prata om där. Tittar vi på Häcken så är Abubakari och Sudic borta. Men man köpte ju Rasmus Lind
Lindgren här, som jag har gjort det bra i holländska ligan i flera år. Han borde vara redo att starta här, och det är ju en fördel för Häcken att ha honom spelklar. Kollar man på oddsen så är det ganska tydlig favorit på Häcken, och det ska de väl vara också. Precis, jag tycker marknaden är helt rätt ute här. Samma med över under, det är en match där man förväntar sig mycket mål, men det är också inprisat, det är låga priser på över, så att inga speltips till de här priserna. Finns det någonting annat sådär generellt som du tycker man ska tänka på när en liga har omstart så som Allsvenskan har nu? Det har varit ett långt uppehåll. Kanske att man ska vara lite försiktig och se lite? Ja, lite så är det ju att bedöma lagen jämfört när de spelar vecka under säsong. Så att det finns vissa faktorer som talar för att man kanske ska se lite grann av matcherna i början och bilda sin uppfattning då. Det finns ju de lagen som mer eller mindre har lyckats eller inte lyckats med den här perioden som har varit med ett långt uppehåll. Så kommer det ju vara. Om säg 5-6 matcher så kommer vi kunna ändå blicka tillbaka mot den här första tiden liksom på höstsäsongen. Ja, så är det. Det blir ju som en liten nystart här. Och rent logiskt så borde ju de lagen som har gått lite sämre ha lite mer tändning, har varit väldigt fokuserade under det här uppehållet för att förbättra sin tabellposition. Så att det finns säkert flera av lagen i bottenstriden. Jag återkommer till ett sånt lag senare faktiskt som har sett bra ut här på den korta försäsongen nu inför nystarten. Innan vi kommer till dem också, 16.00 på lördag, ja, då är det ett serieledande Peking. IFK Norrköping, de gästar Tele2 där blårandiga Djurgården står och väntar dem. Djurgården har en ganska tunn trupp. Man har ett par långtidsskador, bland annat Radetinac. Vi kom tillbaka men blev skadad igen. Det är ett stort avbräck. Nu har man även Sam Johnson. Han har varit sjuk, har fått en malaria och väntas missa matchen, eller så är han inte i toppform. Så att, det är ett minus för Djurgården. Sam Johnson har sett väldigt pigg ut på topp. Tungt här. Man kollar på oddsen så är det faktiskt helt jämnt mellan Djurgården och IFK Norrköping. Man kollar på Peking där. Det har varit uppehåll. Det har hänt lite i truppen, va? Ja, det kan man säga. En viss Jan Andersson, succétränaren, har ju blivit svensk förbundskapten. Tar över efter en viss Erik Hamrén. Det känner säkert alla till. Man har även tappat Traustason, väldigt duktig islänning som är såld utomlands. Har fått in Jens Gustafsson. Han har varit A-tränare i Halmstad. Han var ju second trainer i AIK och får här det tunga uppdraget. Jag tycker det är ett riktigt tungt uppdrag, därför att Janne Andersson har ju förvandlat det här Norrköping från att vara ett mediokert lag till att vara ett topplag, och vann ju SM-guld i år. Så att, det är en tuff uppgift för Jens Gustafsson, och det ska bli mycket intressant att följa Norrköping i nystarten. Han tar över då ett mästarlag och dessutom en serieledare i sitt tyngsta uppdrag någonsin i hans korta karriär nu, Jens Gustafsson. Ja, det är oerhört tufft, och dessutom då ett material som man kanske, men det känns som att Jan Andersson har överlevererat lite grann. Det är ett bra material, men ändå så finns det ju till exempel MFF som har en starkare trupp, så att det blir intressant att följa vad Jens gör med det här laget. Inga speltips i Djurgården? Nej, jag är lite tråkig här, men som du säger själv, det är en ny start. Jag skulle vilja se lite grann på vilken prägel de här förändringarna sätter men på lagen. Men Jens Gustafsson såklart också som ny tränare är svårt, eller hur? Men om vi då, eftersom alla sitter och bara väntar på spelrekommendation, Gävle-Falkenberg, vad händer? Äntligen! Det är inte ofta jag pratar om Gävle i den här rutan när det gäller spelrekommendationer, men det kan vara läge idag. Man gick ju uselt på försäsongen, man tog bara 5 poäng, det var krisstämpel. Vad hände? Jo, man sparkade sin tränare, man har alltså en ny tränare inför det här korta uppehållet, och mina källor säger att de har varit klart förbättrade i träningsmatcher. Till exempel slog man Norrköping, man låg under, men vann den matchen 3-2. Den spelades på neutral plan. Det var en väldigt stark prestation, och det finns anledning till att tro att Gävle är klart bättre efter det här korta uppehållet. Så att, och när man nu möter Falkenberg som är väldigt, väldigt svaga på konstgräs, har även tappat ett par spelare under uppehållet Falkenberg. Jag tror att Gävles tränarbyte gör effekt, och spelar också Gävle då till att vinna till oddset 1,85. Rygg på den, Daniel. Så tar vi oss till söndagen. Då spelas bland annat matchen mellan Kalmar FF och AIK. Ett AIK som har verkligen fått lite vind i seglen under maj månad. Rickard Norling, när han kom in så kändes det som att det blev en mer positiv aura kring klubben. Det som var väldigt stökigt har på något sätt ordnat upp sig, och AIK har vunnit matcher.
De har väl haft lite marginaler med sig ibland, men har också spelat bra bitvis. Så att, det är nog ett bra läge för Nordling här. Han har, som du säger, truppen med sig. Det har varit positiva vindar. Och det enda minuset i AIK är att Yashin är avstängd till den här matchen. Men man får ju behålla Strandberg. Mm. Man har ju honom på lån och det är ju ytterligare någon vecka. Så att Carlos Strandberg får spela igen och det är ju väldigt viktigt för AIKs anfallsspel. Mm, det är det. Kalmar FF då? Hur är läget hos ölänningarna? Eller på ja, det är ju en jättegrej att Antonsson har sålts till engelska Leeds. Ah. Han var ju deras toppmålskytt. Så det är ett stort avbräck offensivt för Kalmar. Dock positivt att man eventuellt kan starta med tre bröder Elm. Mm. Alla tre har varit i träning här nu under uppehållet och alla tre hade ju stora skadebekymmer på våren. Så att tre bröder Elm i Kalmar ska man inte underskatta, så att det blir ingen lätt match för AIK det här. De är knappa favoriter. Det kan vara rätt, men borta mot Kalmar, det är en tuff match. Så att, jag tror att AIK får det riktigt tufft här faktiskt. Mm, och sen så sägs det då, min vän Daniel Kristoffersson på Expressen skrev det igår att Moberg Karlsson, för detta Göteborg, varit och svängt i Sunderland, i Kilmarnock i Skottland, ska vara klar för Kalmar FF och eventuellt också kan spela den här matchen. Inte spelklar för den 15 juli, så att, han är bra på sikt men kan inte vara med i den här matchen. Spännande spelare för övrigt. Han är bara 20-21 år fortfarande. Just det. Rätt ska vara rätt. Han är inte med i den här matchen. Vi avslutar med måndagsmatch. Då möter Malmö FF Örebro. Och på tal om lag som verkligen har börjat komma igång så är IF verkligen ett av dem. Mm, stämmer. Det var ju en väldigt darrig inledning. Man förlorar ju till exempel sensationellt här borta mot Jönköping. Man låg om spelet lite grann efter det. Man spelar lite mer balanserat. Man var lite för offensivt dimensionerat. Jag kommer ihåg, du sa det mycket när du hade sett träningsmatcherna och man såg det också i de inledande matcherna att det var offensiv prägel. Ja, det var ju även Svenska Cupen då och det fungerade bra mot lite sämre lag för då gjorde man ju flera mål framåt så det spelade ingen roll om man släppte in ett eller två bakåt. Nej. Men man har ju blivit straffade på ett annat sätt i Allsvenskan så att det är ett mer balanserat Malmö vi ser. Och ett Malmö som inte spelar Europacuper i och med att man inte lyckades vinna Svenska Cupen. Stämmer, förlorade mot Häcken där och där har vi ju intressant förvärv och det är ju Behrang Zafari från Lund via Malmö ut i Europa är tillbaka. Han har faktiskt spelat en del mittback här nu på träningarna så att vi får se om Behrang Zafari spelar på sin vänsterbacksposition eller eventuellt som mittback, men det ska bli intressant att se honom i Allsvenskan igen. Det är ju tungt nyförvärv, Behrang Zafari. Absolut, han håller hög klass fortfarande, det är jag helt övertygad om. Mm. Och Örebro då, som också har imponerat en del. Ja, Örebro gör det bra och Axén gör det bra med ett relativt begränsat material. Skadeläget ser bra ut i bortalaget och 1,55 på Malmö känns ju för lågt. Ja. Örebro är välorganiserad. Och det är PSG-odds nästan. Ja, precis. Nej, det är låga odds för att vara en ny start i Allsvenskan. Jag kräver lite syn av Malmö till de här oddsen. Det är ingenting att spela. Mm, men kul att Allsvenskan är tillbaka. Absolut. Ja. Vi tar lite sommarlov, men vi kommer såklart vara med er dels i Allsvenskan och sen så när ligorna omstartar. Det är bara en månad tills dess. Men ja, lycka till med era speltips i Allsvenskan och ha en trevlig EM-final, hörni.